Tick, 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 tack, tack. Tick, tick. Tack, tack. Tick, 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 tack, tack, tack. Au. Oh! Oh my god! Oh, mitt hjärta! Oh shit! Vilket skrik! Oh shit! Nej, alltså jag är fast. Så alltså du har makt över mig. Helt ärligt. Nej, nej. Tyst. Jag sitter fast. Helt ärligt. Jag är också fast. Best hideout ever. Okej, han kommer aldrig hitta oss. Han gick förbi oss. Alltså helt ärligt, jag kan inte röra mig. Nej, inte jag heller. Jag är också fast. Såg ni mig när jag gick eller? Nu kommer du loss. Nu är vi loss. Men Nej, vänta, det är dåligt. Måste vapen upp. Nej, bara springer snabbt i holster. Vi kör skilda vägar. Okej. Nej, lura dig. Ja! Det där är helt stört att du hinner döda mig. Sitt ner! 5 HP kvar som en buss. Okej, vi måste prata om det här, grabbar. Jag vill inte... Jag tar min mugg. Jag tar min pratmugg. Jag har min pratmugg framme. Vad har ni? Jag hämtar tangent. Oh! Vem är det? Min mugg brinner! Nej, min mugg! Va? Min mugg! Va? Hej! Nej! Va? Ja. Jag skulle ge ett litet tangentbord till dig, Frolle. Det där är facken. Oh fuck! Nej, det är inte jag, det är inte jag! Visst du! Nej, det är inte jag, fan! Det var inte... Jävla idiot. Fan, skit man blir fast det var ett spel. Åh! Oh shit. Titta på dig, Frolle. Oj. Han sitter vid en exit. Du kampar. Med en machine gun. Nej! Fortsätt dra kampen. Varför är du sur på mig, Alex? Hulum! Kör en sån här kyckling... Kan vi inte köra en kycklingduell? Kan vi inte köra en kycklingduell mellan er? Nu kör vi. Var seriöst då. Möts i mitten. Okej, vart är du då? Nej, vänta, tillbaka, Frolle. Ja? Du kommer ju döda alltså. Nej! Vad snackar du om? Där har vi en korridor. Där. Nej! Jävla svin, Hassel. Vad svinigare än mig. Vadå, jag var traitor? Det är inte fel att Frolle döda dig. Men du måste ju köra kycklingväll som jag sa. Det är någon av er alltså. Wingardium Leviosa. Det är någon av er. Nej, det är du när du säger så. Nej, det är inte jag. Jag lovar. Är det Frolle för det helvete? Nej, vad fan? Nej! Hej! Det är Alfons! Nej, det är inte jag! Det är du som börjar skjuta ju! Oj. Oh. Det var inte Alfons. Jag säger. Det är Hasse. Åh, oh, that headshot! That headshot! Woho! Böker på mina skutt. Okej, Frolle, vill du ha det här jävla tangentbordet nu, eller? Nej, det är bra. Det är lite trasigt, men fan, det är ganska snyggt. Nu får jag se på det då. Jag kommer upp i datarummet. Jag vill se. Ja, här har du skärmen. Alla mus. Ja, snäll. Ska man sälja saker, så slår du sönder dem. Ah! Är det jag? Aj, vad fan! Med? Jag förstör min dator. Jag ser att tangentbordet. Va? Ja. Ah, vad gör du? Jo, jag tänkte väl det. Visste väl det? Hur visste du det? För du började slå på mig. Du var helt provocerande datan. Helt oprovocerat. Och vet du, jag började slå innan tiden började. Strong face.
What? Jajamän mina vänner, den här videon är tyvärr slut nu. Tyckte du om den? Glöm inte att trycka på like-knappen. Skriv en mysig kommentar, så ses vi igen i nästa video inom kort. Det här var Hasselnutten. Puss på naven. Hej då!